Och som alltid i aktörsparen så börjar vi alltid fråga Marcus, hur har dagen varit så här långt? Dagen har varit bra tycker jag. Lite lugnare dag idag. Så, nej, men den har varit bra. Jag jobbar på och läser korrektur på Lasse Berghagens biografi som jag har skrivit som kommer ut till höst. Så det är mycket så här pyssel med den. Sen så förberett lite möte eller intervjuer till Studio Allsvenskan och så det är fullt upp. Men vad det här med liksom, hur om vi börjar med dagen då liksom, är alla dagar likadana nu liksom? Är det mycket fokus på det här med Lasse Berghagen och komma ut med den boken liksom, eller hur fördelar du tiden liksom? Ja, det är två ben egentligen yrkesmässigt som mitt liv står på numera. Det var spretigare förr, jag kanske återkommer till det, men nu är det ju ena delen är Studio Allsvenskan som är en podcast som jag är programledare för som är stor och bra. Och det är det ena benet och det är egentligen en heltid där. Och sen så har jag en heltid till som är skriva andras böcker, alltså biografier och sådär. Vilket är en ganska ny grej. Så det är de två delarna jag gör. Så mest är det egentligen Studio Allsvenskan, men sen tar man sig tid att skriva böcker i mån av tid och så. Ibland som en bok som kom ut nyligen, 36 dygn i dödens väntrum, skrev jag på 3 veckor konstant, mer eller mindre dygnet runt. Eller som Lasses bok som vi har jobbat med 1 år, då blir det en långsammare process. Men det är de två delarna som jag uteslutande ägnar mig åt nu. Det är fotboll och skriva andras böcker. Men alltså, eftersom du har många järn i elden då liksom, ser du dig själv som en entreprenör? Ja, men det är spännande. Det har jag nog alltid gjort ända sedan tidigt 90-tal i Göteborg när man hasade runt halvpackad i Haga med skinnjacka och sitt eget namn skrivet i Tippex på ryggen ifall någon hade missat, vilket alla hade gjort. Vilket var anledningen till att man hade skrivit det i Tippex på skinnjackan. Men vi som var runt då på den tiden redan och byggde någon form av så här, kulturell gerillarörelse hade väldigt mycket entreprenörskap i oss. Framförallt i kultursektorn, om man nu har varit i den delen av världen, så var vi väldigt tidiga med att vi satte upp affischer och vi berättade att vi fanns innan vi hade något att berätta att vi fanns för, så att säga. Den delen av det kulturella entreprenörskapet har alltid varit kul tycker jag. Jag satt och kom ihåg länge och faxade intervjuer med sig själv till tidningar och skickade intervjuer. Alltså hela den här företagsdelen i det har alltid varit spännande tycker jag, att berätta att det man gör finns, eller att man finns, att det man gör duger någonting till, att det är bra. Vilket i kulturvärlden är inte riktigt så, utan det handlar om att vi har satt upp världens bästa pjäs som vi har pratat om inbördes i 300 år. Varför kommer ingen och kollar? Det är därför att ingen har berättat att den finns då. Och så det har alltid varit en del av det, är det långa svaret. Ja, men det är alltså långa svar, det gillar vi i och för sig. Men Studio Allsvenskan, om vi börjar med podden då liksom, är du just för företagsmässigt så att säga, har du ditt bolag som du driver det genom, eller startar du flera bolag som du jobbat tillsammans med, eller hur fungerar det? Nej, alltså Studio Allsvenskan började från scratch för ett antal år sedan på 924 som är en sajt som jag var på också innan, och då började vi bygga den från noll, och första ett år i alla fall hände egentligen ingenting. Förra året hade vi närmare 4 miljoner lyssningar, så vi har ju byggt den till den stora framgång som det är nu. Sen har jag ett aktiebolag som i sin tur fakturerar Life of Svea som de heter, som har Studio Allsvenskan då. Och det kan man ju tycka och tänka, vi hade säkert kunnat tjäna mycket mer pengar om vi hade köpt oss fria. Det finns en annan stor podd som heter Toto Balotto som drivs av några som har löst det på ett entreprenörskap på ett bättre sätt för deras ekonomi. Så. Å andra sidan hade vi aldrig kunnat bygga Studio Allsvenskan om vi inte hade haft plattformar när ingen lyssnade heller. Så att det är som det är liksom. Men jag har ju som sagt ett bolag som fakturerar min tid som jag lägger på Studio Allsvenskan, och även då för böckerna, det är ju samma då. Men så du är lite som en konsult då kan man säga, eller? Ja, men det blir, jag är ju programledare för podden, och den tiden jag lägger, och det är ju en heltidstjänst, så fakturerar jag en summa i månaden för det. Och sen så är ju där har man ju sin fasta punkt, det är Studio Allsvenskan. Sen böcker kommer och går, nu sista tiden har det varit väldigt mycket och väldigt, väldigt bra inflöde, men det är ju mer osäkert det kan jag inte veta om jag har en bok att skriva om 3 månader, eftersom jag inte bara skriver mina egna historier utan andras nu då, vilket är mycket roligare än att rota i sitt eget jävla privatliv hela tiden. Så det är mer osäkert, men ja, det är två ben att stå på. Ja, men precis, men just det här med att du är en entreprenör som håller på med ordet liksom, det är inte jättevanligt, och som sagt, det är inte jättevanligt heller att man blir liksom relativt känd på det man håller på med. Alltså, hur är det att liksom sitta och få inspiration? Alltså, hur vet du, var börjar du någonstans när du ska skriva någonting liksom? Ja, men börja första delen i det du säger, så är det ju, jag är ju mycket mer intresserad av drivet och
att nå ut och att vara med, och jag har liksom inga problem med det. I kulturkretsar ses det ju på som ganska fult, varför jag aldrig är en del av något svensk kulturliv, har aldrig varit och aldrig kommer bli. Vilket jag inte har några problem med längre, men vilket jag hade problem med för ett antal år sedan när jag tyckte att det var dumt. Men det, jag har inga, det är fine liksom, jag tycker det är underbart. Det är en jävligt snäv, det är en väldigt märklig värld där man ska vara på ett visst sätt, tycka på ett visst sätt, tänka på ett visst sätt. Och det är vissa saker man absolut inte ska göra. Man ska inte syssla med fotboll, man ska inte vara för publik, man ska inte, ja men en massa grejer, man, jag orkar inte med den skiten. Jag är alldeles för trött och gammal för att hålla på och bry mig om vad en massa jävla män och kvinnor i manchesterbrallor på kultursidorna tycker att man ska göra för att vara en riktig författare. Det är det ena. Det andra är liksom att... det entreprenörsmässiga är ju någonting, det är ju inte det första. Det första är ju fortfarande känslan att vilja skapa något, lyssna på andra, att vilja skriva. Och då är det ett arbete som alla andra. Och där kanske det kan finnas en bild av författare eller konstnärlig, att det är liksom halvflummare som går runt i slängkappa, du vet, dricker rödvin i låga prisklasser och inte gör något hela dagarna. Det kan man väl göra när man är 22 möjligen och flippra bort tiden. Men när man blir äldre så måste du ju, det är som ett jobb som alla andra. Så du får gå upp på morgonen och sätta dig vid skrivbordet och skriva, annars blir det inga böcker skrivna liksom. Nej, nej, så är det ju. Du måste ju ha ett grymt stort driv och ett stort fokus liksom. Och hur håller du liksom fokuset uppe samtidigt som du känner dig fortfarande inspirerad till varje bok liksom? Som du skulle skriva nu en på 3 veckor som du pratar om liksom. Hur gör du under den processen? Konkret är det, finns några klockrena tips. Det var nykter, vilket ju alltid är numera. Ta löprundor, sköt om din hälsa så gott det går. Försök att vara en bra medmänniska i alla sammanhang. Det är väldigt bra grogrund till att få hyfsat fri i sitt liv för att göra andra saker, det vill säga arbeta. Sen arbetar jag ju istället för att supa i hjärmet, så kommer jag säkert jobba i hjärmet. Så jag arbetar väldigt mycket och en hög arbetskapacitet. Men, ja, men om vi tar den boken, till exempel, som handlar om en kille som var 50 och gick från kärnfrisk till dödssjuk i covid på några dagar och låg i respirator i en månad och hela hans familjs historia och sådär. Så får jag ju, till skillnad från innan när man sitter och skriver en roman, då vi tar det kort, man sitter och kommer på allting själv och vad händer där och vem ska hända. Och det är ett jävla arbete att få ihop en story. Här har du hela storyn. Du har hans historia från att han åkte in till han blev nedsövd. Du har hans fru historia som trodde han skulle dö flera gånger under den här månaden. Du har sjukvården. Du har alla historier inspelade på band, på ja, men ljud. Och sen sätter du det och skriver. Och det är jag väldigt bra på. Det som oftast så tar tid innan är det jag slipper med att skriva andras böcker. Historien är klar. Storyn finns där. De har redan berättat den liksom. Så jag får jävligt mycket gratis. Därför kan man skriva en bok på 3 veckor. Det går inte skriva en roman på 3 veckor tror jag. Inte en bra i alla fall. Den här blev, ja, det är andra att bedöma. Men den blev väl okej okay, liksom. Men det är ju för att storyn redan är given. Men den här boken, 36 dygns, eller väntan är det, ja, i döden? Ja, ja, precis. Alltså, vad tror du den kommer få för påverkan liksom, för de som läser det? Vad väcker du för känslor? Vad är det du vill liksom nå ut med det du skriver? Men det är också intressant formulerat, för det är ju inte min bok, det är ju Thomas och hans, Thomas som var med om det, det är hans berättelse, det är hans frus berättelse i den. Och sen är det läkaren som skriver in, han har sjukgymnast och syster och sånt där. Men det är fortfarande min bok eftersom det är mitt språk och det är mina bilder och det är mitt driv och det är jag som skrivit den, men det är någon annan. Så det är otroligt skönt att komma ur den jävla egobubbla som jag också har varit i, där allting har handlat om mig och mitt hela tiden. Och det är en otrolig frist att få göra, var stolt över att jag har skrivit den boken. Men det är Thomas som är på löpsedlan om att boken finns. Och det är liksom, det är den bästa, du får kombinera de bästa av världen. Att man slipper hela den där offentliga snurren som jag har varit inne i redan i mitt liv. Och jag har ju liksom ingen lust att hamna där. Sen, nej men den har fått jättemycket positiv. Det är överväldigande positiva reaktioner. Otroligt mycket. Att bli berörd är det viktigaste. Att människor ska läsa den och bli berörd. Det är väl egentligen det enda jag vill med det att göra. Folk ska känna någonting inuti när de har läst det jag har skrivit. Ja, men jag ska läsa den. Jag är grymt nyfiken. Men sen har jag även en grej som egentligen inte... Det har ju med ordet att göra, med det här med ljudböcker då, eftersom du skriver böcker. Alltså, vad är din take på ljudböcker liksom? Om man ska, gör du ljudböcker just nu själv på dina egna verk? Men jag hade en tid, för jag har jobbat mycket med radio och sådär, både på Sveriges Radio och poddar och allt sånt där genom åren mycket. Så att jag tycker om att läsa in mina egna, nu har jag inte gjort det på ett tag, utan andra har läst in mina grejer. Och man kan problematisera det säkert hur mycket som helst, men jag ser inga problem med det. För det återigen knyter an till det vi pratar om. Det handlar om att nå så många människor som möjligt med det man gör, och väldigt många människor vill ta del av litteraturen och lyssna på den. Då är det bara, det är jättebra att det finns så att folk gör det, jag har inga problem med det alls. Nej, men vad gött. Men det är underbart. Men om vi backar lite och så ser vi lite till dig som individ. Alltså vad känner du just nu är din största dröm? Um,
Ja, men att Berghagen-boken slår och att många köper den, tror jag, om jag ska vara helt krass. Det får du vara. Ja, bra. Nej, men det känns bra. Sen att Italien vinner fotbolls-EM är en dröm. Och att så någon gång få sitta och jobba och bo i Italien också permanent med. Det är några drömmar. Men vad sa du nu? Du vill sitta i Italien nu? Är du jobba med fotboll då eller? Nej, det spelar ingen roll. Bara för att bo i Italien. Jag har ju italiensk ursprung. Min farsa är italienare. Så att vid något tillfälle till i livet få chansen att bo där under en lite längre period. Det hade varit fint. Men för den, jag tror säkert det är ju liksom allmän information sådär liksom. Men för en annan, vad är favoritlaget i Italien? Det är inte allmän. Folk har väl viktiga saker att göra, att ta reda på vilket jävla lag jag håller på i fotboll. Jag håller på Roma i Italien. Jo, men jag tror säkert att folk vet det ändå, ska du säga. De har inte kunnat komma undan kanske. Nej, så är det. Men vi pratar om ditt stora projekt nu som är Lasse Berghagens memoarer som du hållit på med i det ett år ungefär nu, eller? Ja, nästan. Vad började? Hur fick du det? Är det ju ett hedersarbete så att säga att just få skriva Lasse Berghagens liksom memoarer? Hur blev det till? Ja, men verkligen, det är bland det största jag fått vara med om. Ihop med att ha en del andra grejer. Skrivit Imperiets biografi också, det är stort. Men, ja, men han, när jag var på Expressen och skrev krönikor för 10 år sedan så hörde han av sig ibland efter vissa krönikor och tyckte om dem och meddelade det. Han är ju en person som gärna meddelar när han gillar saker och så. Och då kom jag ihåg att jag blev väldigt glad över det. Sen hade jag någon text om hans exfru Barbro Svensson, när hon gick bort, som han hörde av sig långt kring. Och det är hyfsat närtid, det var väl 2018 tror jag, 2019 kanske till och med. Sen så skickade jag på Chans ut att har du någon gång lust att skriva din självbiografi så är jag gärna med och hjälper dig eller något sånt där. Och då tog han kontakt och så hade vi lite möten och så sa han, nej men jag vill att du gör det här. Och då bestämde vi oss för det och sen så gjorde vi det. Så gick det till. Alltså, men det är så roligt, det låter ju så lätt. Men alltså, när du ska skriva någons liksom memoarer och hela den här biten, alltså, hur mycket måste du leva dig in i den personen genom berättelsen? Liksom? Hur mycket information, hur mycket möten är det? Hur mycket frågor kommer det från dig? Liksom? Det är väldigt mycket, framförallt i början. Och han har ju ett eget språk, Berghagen i allra högsta grad. Han är ju liksom verbal han är ju en textförfattare av rang liksom. Man plockar ner en del av de här silvertråden kväll i juni och Stockholm i mitt hjärta och bara tar bort vad de har blivit och läser texterna, så är det ju väldigt, väldigt bra poesi många av dem. Det är liksom, han är ju en poet i grunden så han kan ju det själv, men efter ett tag så, för jag skickade löpande det jag hade skrivit till honom och han uppskattade det väldigt mycket och då tog jag med nästan större friheter också. Jag vågade, om han berättade en anekdot på 6 rader så skrev jag 4 sidor om den med mitt språk och han fick tillbaka det och sa att fan, det här är ju jättebra. Och då blev det som en frihet för mig, så att det blir en annorlunda biografi i högsta grad än vad man kanske möjligen hade förväntat sig, men det var ju meningen också. Men när för det sägs att det ska komma ut i hösten, finns det något datum liksom när den kommer? Eller kommer den? Oktober ska den komma. Okej, vad roligt. Ja, men det ska, kommer det bli lite, alltså nu är det lite covid och grejer, men kommer det bli liksom lite launch party eller? Ja, det hoppas vi. Det är många. Djurgårdens ordförande eller sportchef Bosse Andersson har redan bjudit in sig själv genom att skicka en video där han sjunger kväll i juni i sin bil och sånt där. Så det kommer nog bli, förhoppningen är att vi kan göra, och går det om allt är möjligt så ska vi väl kanske göra något på någon teater och prata och signera liksom. Vi får se vad som händer. Ja, men vi fortsätter det här med din kunskap just om skrift och litteraturklubbens stora pris 2004 så vann du med Landet utanför. Alltså vad, över alla böcker du har skrivit liksom, hur högt rankar du Landet utanför? Landet utanför är nog min favorit tror jag, av romanerna. Alltså jag har ju skrivit 23 böcker eller vad det är och de flesta har ju gått ganska obemärkt förbi och några av dem är man ju rätt glad över att de har gått ganska obemärkt förbi. Sen har man några som jag är nöjd med. Liksom. Landet utanför en av dem. Jag har en diktsamling på slutet av 90-talet som är, ja, jag tror den är tryckt i 5 upplagor. Något sådär, vilket för poesi är liksom helt sinnessjukt. Det är bland de mest sålda i hela Sverige någonsin, den där boken. Så det gillar jag. Den är fin. Men sen har jag en del andra grejer också. Jag skrev mina memoarer när jag var 40. Det går ju inte att läsa. Liksom. Det är ju det mest självcentrerade, obarmhärtigt, skoningslöst, usla. Alltså, den är ju välskriven, men vem fan orkar med 240 sidor av en människa som går igenom år för år vad han gjorde liksom. Så att ja. Man har ju en del, ja exakt, jag vet inte. Alltså, det var min mediahybris där när jag trodde att alla skulle vara intresserade av allt. Jo, men det är alltså,
Alltså det, nej, nu är det nog lite stygg mot dig själv. Ja, men det är 94 till exempel. Jag fyllde 40 2012. Jag gav ut min första bok 92. Då var jag 20. Så jag tänkte, men det är jämt och bra. Jag gör ut min självbiografi och går igenom då. Flickvänner jag var ihop med, gjorde slut med vad som hände. Alltså, nej, det är ju inte. Men Landet utanför tycker jag jättemycket om. Den är fan bra alltså. Men alltså, det finns ju ingenting som säger att om 20 år att du kommer tycka att shit, mina memoarer när jag var 40 var riktigt bra. Alltså det kan ju ändra sig, eller? Men jag gillar ju den, men det är ju mer ett fotoalbum för mig själv. Jag går igenom, 99 var jag kär i Sofia i Stockholm och sådär. Jag förstår att den är värde för mig, för det är mitt liv. Men alltså, varför ska någon annan vilja läsa det? Det är helt obegripligt. Men ja. Du vet men ju själv, man blir intresserad av en människa och så liksom kan man få vara del och resan lite. Det är inte fel det heller. Nej, den sålde den. Det är ganska bra faktiskt. Så att det är någon poäng där. Men Om vi ska se där, det du sa nu precis, jag vill hoppa in i lite där, med just det där entreprenörskapen inom just att sälja böcker. Alltså. Hur många böcker behöver man sälja för att en bok ska gå runt? Liksom? Ja, jag vet. Ja, det är svårt. Men det borde man egentligen prata om en förläggare om. Men alltså en stor upplaga är ju numera på inte många tusen egentligen. Liksom. Kommer upp i 10-15 tusen så är det jättemycket för en bok. Annars så det är ju väldigt så här segregerat, låt säga också. Det är ju deckare, kokböcker och sen är det typ någon sån där, han som kliver ut inom 100-åringen och sånt där. Det är några sådana böcker. Annars är det ju Läckberg, Gio och de här vanliga liksom. Och sen händer ingenting. Och sen så kommer en del facklitteratur och sen är det någon bok per år som slår. Som är lite annorlunda. Så det är tufft liksom. Det finns ju aldrig, jag tror inte att det finns någon författare som sitter och tänker på att den ska sälja när man skriver, utan man skriver och sen får man se. Det jag försöker ha i alla fall är att inte ha en sån jävla skitnödig inställning till allting man gör. Och kulturmänniskor har ofta, när de pratar om sitt eget skrå, som om att det är det viktigaste som någonsin har hänt alltid. Den här teateruppsättningen är fan med det viktigaste i hela världen för alla jämt. Och den här boken och sådär. Och så kan det vara, men man behöver vara lite mer avslappnad i förhållande till det man håller på med. Man får gärna ta det man gör på allvar, det gör jag. Men man måste kunna garva åt att man tar det man gör på allvar också. Ja, men det är klart. Men alltså, oavsett så alltså, du är en driven människa. På något sätt så måste du ändå sätta upp ett delmål. Liksom. Som du vill säga där, Lasse Berghagens memoarer som kommer nu. Alltså det här är ju ändå en väldigt, väldigt svensk figur som är väldigt, väldigt välkänd. Han är väldigt folkkär. Alltså vad sätter man gränserna då liksom? Sätter vi liksom en miljon x 100 000 x 50? Jag har inga sådana. Jag har inga mål så. Det enda jag tänker att jag vill att den här boken, han ska vara så jävla nöjd som möjligt. Jag ska vara nöjd och folk som läser den ska tycka om det. Jag sitter inte och funderar. Däremot kan jag hoppas, som jag sa till dig nu, hoppas den säljer bra. Sen i siffror vad det betyder, det har jag, så långt tänker inte jag. Det är liksom, jag vet inte det helt enkelt. Utan det handlar om att göra det man kan och påverka det man kan så bra som möjligt. Så får man se liksom. Nej, men det kommer bli görintressant att följa den resan. Men du gjorde ju 32 officiella avsnitt av Radio Biro. Och 2016 var det senaste avsnittet som släpptes. Vad hände med Radio Biro? Nej, men det var ju en stökig tid i mitt liv som jag drog igång en egen podd där. Jag hade åkt ut från alla möjliga sammanhang av olika anledningar. Expressen och bokförlag och vänskaper och skilsmässa och folk som spottade på mig när jag gick på stan med mina barn och sådär. Det var en jävligt obehaglig tid. Jag hade polisbevakning när jag hade uppträdanden och sånt där, för att det var... Folk fick för sig att jag var något jag inte var och tog sig friheten att hota, hata, sparka, skicka kattskit och allt. Det var ett helvete. Så jag tänkte, vad fan ska jag göra? Jag startar en podd, det kan man ju alltid göra. Liksom. Jag startade en blogg 2007 eller vad det var, av samma anledning. Att gå runt kulturella, mediala grinväktare. Folk som sitter och säger att du får vara med, du får inte vara med. Jag hatar sånt. Det är det värsta jag vet. Liksom. Och de nya tiderna, om man nu räknar 2007-2008 också som nya tider, men framförallt podd då, där, det är att det går att gå runt de här jävla människorna. Det går att hitta läsare och lyssnare på egen hand. Du har en podd till exempel, ni har en podd, du vet, jag startar en podd så får vi se vad som händer. Så bjöd jag in lite vänner och lite sånt där, vi hade fin, Mauro Scocco kom och Plura var där och Alex Schulman var där och Sigge Eklund och Janne Schaffer och vad fan var det mer? Malou, det var massa fina människor som vi körde. Men det är väldigt tungrot att göra allting själv och nå ut och sådär på entreprenörskap, så jag la ner den sen efter ett tag. Ja, men det förstår. Men alltså, en sak som jag ändå tänker liksom så här, så när jag var och tittade lite så här, men den finns ju inte uppe på Spotify och så här, ifall... Vad som har hänt? Ja, de har plockat ner den bara, tror jag.
Ja, men jag förstår inte varför, för det är någonting som du måste egentligen titta, som jag tycker då liksom, att alltså du måste ju ändå få ut podden liksom, för jag tror ju säkert många som lyssnar nu kommer bli intresserade av att det finns ju en massa gamla goda avsnitt med massa trevliga gäster som man kanske vill lyssna på liksom. Jag vet inte fixa upp det. Jag vet inte. Den är inte kvar. Okej, men den är inte kvar. Det höll ju något kvalitetsmått som de har på Spotify och sådär. Nej, den här klaras inte. Vi tar bort den. Jag har ingen aning. Jag vet inte. Var det explicit content eller vad är det de kallar det när det börjar bli lite farligt liksom? Ja. Nej, men vad kan man lyssna på den då? För att jag var inne och tittade på SoundCloud och där fanns ju bara typ det senaste avsnittet. Sen fanns jag vet inte varför man ska in och lyssna på den här. Så jävla. Jag satt i mitt kök med en sån här enkel mic och jag vet inte om det är så jävla. Sen hade jag lite kröniker ibland och jag tyckte att allt var jävligt. Jag vet inte om det är så. Jag tror inte att många delar av mänskligheten faller ner i tragedi över att den inte går att hitta. Jag tror folk klarar det. Okej, okay. Ja, men det är bra. Men sen har jag även varit inne i en hemsida så får jag ändå ge dig en sån liten geting. Håller på att säga. Men alltså det här med SSL och sånt, säkerhetsskydd på hemsidan och sånt, det känns inte som du har lagt ner. Jag vet inte om jag har ingen aktiv hemsida nu. Men med markusbyrå.se finns ju, den ligger ute. Ja, men den ligger bara där. Jag vet inte om den, jag använder aldrig den. Jag tror det var 2017 sist när jag gav ut en roman. Jag vet inte, den ligger och skvalpar liksom. Okej, så det är ingenting du kommer att liksom starta ett nytt projekt genom att pimpa upp hemsidan lite? Nej, nej. Hemsidan är stendöd. Jag hade en kille, Marcus heter han, som var fantastisk, som hjälpte mig också där i mitten 00 med bloggar och starta upp och så. Han var med ett tag, men den är död. Okej, okay. Men vi pratar lite det här med liksom, du sa det lite förut, det här med liksom att du vet inte riktigt vilka projekt som kommer, vilka böcker du ska skriva, eftersom du kanske inte bara skriver vad du själv vill utan du tar liksom andras. Alltså, vad behövs det finnas för parametrar för att någon ska komma till dig och säga, Marcus, kan du skriva min bok? Vad är det du söker? Vad är det som behövs? Många hör av sig, det är jättemånga som hör av sig med sina, och det, man märker att det finns ett stort behov av hos människor att vilja berätta sitt livshistoria. Vilket jag tycker är otroligt, därför att det är helt sant. Alla människor har minst en bok i sig, liksom, sitt liv. Och det gäller, alla är unika på det. Men för att jag ska kunna göra det så krävs det ju att det finns en möjlighet till att ett förlag nappar. Och då är det vissa kriterier, antingen att det är en relativt känd person eller att det är ett väldigt speciellt öde, livsöde som gör att andra människor också. Jag får förfrågningar ibland om jag var groupie under 60-talet till Rolling Stones och sånt där. Det är skithäftigt, men det är frågan hur många andra är, apropå skriva sin biografi och gå till sig själv, det jag berättade om min egen där. Alltså hur många är intresserade över att jag var ihop med en Sofia på Kungsholmen 99. Det är inte så jävla spännande för andra än för mig. För mig är det jättespännande, för det är mitt liv. Men du måste ha en story som någon nappar på och som ett förlag är intresserad av. Men när och om de är det, vilket man känner efter ett tag, då skriver jag gärna. Men det här med, du pratar lite det här med förlag då liksom, för folk som inte riktigt vet hur det fungerar, så är det så att om du har en idé så kontaktar du några olika förlag som du brukar jobba tillsammans med och ser om de är intresserade, eller hur fungerar det? Ja, exakt så fungerar det. Man skriver ett synopsis, några sidor, det här ska det handla om, kanske ett förslag på kapitel, hur det kan se ut, så skickar man in och ganska snabbt så får man en pejl på om folk är intresserade. Och det är nästan alltid så att alla förlag nappar på samma och nappar inte på. Så det är inte så att det är liksom, man vet innerst inne själv också att den här storyn håller liksom för en bok. Men med det sagt, och återigen knyta an till punkådran då, så går det går ju att ge ut bok själv. Du behöver ju inget förlag, men då behöver du lite pengar och ett jävla driv för att få ut den. Så det går ju ut bok själv. Ja, men precis, men då måste du sköta liksom marknadsföring och hela den här biten själv också. Ja, liksom. Det kan man behöva göra. Jag vet att förlagen tittar rätt mycket på det. Apropå vad den här Thomas då, som jag skrev boken om corona till, är ju säljare i grunden. Och det märks. Och han sålde alltså, vi skrev att de 1000 första, innan boken ens var halvskriven, så la han ut signerade ex. Och vi gick upp på första plats på Bokus eller någon av de här boksidorna innan boken var klar, på grund av hans säljardriv. Så jag vet att förlag kollar även på, okej, kan den här författaren, är det en, liksom en social person? Kommer, därför att om en person som ger ut en bok själv kan sälja, säg 1000 ex eller 500 ex, Så kommer det vara betyda en hel del för ett förlag. Så ju mer driven man är, trots att man har förlag, ju bättre är det. Men är du driven så behöver du inget förlag om du är tillräckligt driven och har lite pengar. Det kostar ju att trycka och så. Jo, men såklart. Jo, men självklart, om det kommer en Marcus Birro och en person som heter Anna Andersson som aldrig har släppt någonting, så är det klart att ditt namn väger tyngre för förlaget. Ja, det gör det ju, men på gott och ont. Och det har ju varit både plus och minus. Men med det här Thomas exempelvis,
så var det kanske både och. Sen är jag ju fortfarande, det är jag som är hantverkaren, jag skriver och jag gör det jävligt bra. Han får en otroligt jävla bra bok, så han skulle inte kunna skriva hälften den boken så bra som jag kan göra. Det gör jag. Men sen att han inte var känd innan och att jag var lite känd innan, spelar ju ingen, det är han som var på, han var på löpsedlarna i fredags på Aftonbladet med boken. Det är han som är med i TV4 ihop med sin fru. Det är han som är SVT. Det är inte jag liksom. Och det är precis så det ska vara. Och det är det som är så jävla kul med det här. Ja, men jag håller med dig. Det är helt underbart. Dessutom att du har den inställningen också. Liksom, att du lyfter andra genom även ditt eget arbete. Liksom. Det måste vara ganska skönt i hjärtat på något sätt också. Ja, men det är underbart. Och det är också, det är, för mig där jag är nu är det en otroligt bra plats att vara på. Men det är ändå mitt skrivande, mitt hantverk som får stå fram. Jag får massa beröm för boken, men det är inte jag som står längst fram. Och det är jätteskönt. Det är otroligt bra. Ja, men nu ska vi prata lite till din italienska order då, så att säga. Och jag vet ju att det här är såna här ganska roliga diskussioner som jag har i mitt kompisgäng, så att säga. Det här med, får man använda ketchup till pasta? Nej. Får man det liksom? Nej, nej. Varför får man inte det? Nej, det är för att det är... Eller klart man får göra vad fan man vill, men det är... Man citerar Bibeln överdrivet ofta, men man får göra allting, men allt är inte bra för en. Det gäller samma med ketchup och pasta. Det är samma med ananas och kebab på pizza. Man kan inte skylla på att man är bakfull. Alltså, det finns vissa anständighetsgränser som man inte passerar. Och där har du några av dem. Eller grädde i köttfärssåsen. Ja, möjligen om barn får äta. Men vuxna ska det hålla sig borta från det. Det är inte bra för en. Okej, okay. Alltså så om jag hade liksom, du hade gjort pasta åt mig och vi sitter och käkar och så tar jag ketchup till pastan. Alltså, nej, men, bryr du dig liksom eller kommer nej, du säga till mig, vad gör du? Eller nej, vad? Nej, jag är ingen sån jävla matgubbels, men jag vet att när min pappa kom från Italien på 60-talet så var han hos min mamma och min mormor, hennes mamma, och då bjöd hon på spaghetti och köttfärssås och så hade ketchup på från början och han var tvungen att gå ut på toa liksom, kräkas nästan, för han tyckte så jävla äckligt. Det är fel liksom, det är slarv också. Om behöver du ketchup på maten så har du misslyckats. Så är det. Och en annan grej, Matt, får jag heller. Om du är i Italien, eller när du är i Italien, inte om, utan när du är i Italien, beställ inte en cappuccino efter klockan 10 på förmiddagen. Och framförallt, aldrig en cappuccino efter maten på en restaurang, för då tror alla i Italien att kocken är dålig. Fan, måste han trycka i sig en cappuccino efter maten, då var det dålig mat. Fattar du eller? Det är viktigt, ja, att komma ihåg. Ta med det. Om du inte tar med någonting annat från det här samtalet, ta med det. Ja, men det är bra. Det är grymt. Som sagt, vi har inte jättemånga minuter kvar med det, men vad ser du liksom i framtiden nu? Om vi går förbi Lasse Berghagen, vi säger att memoarerna går jättebra. Vad Studio Allsvenskans podden kör du igång med? Vad ser du mer i framtiden? Jag tyckte det var kul att jobba i rörligt i en tv med fotboll. Jag är bra i rörligt. Det har varit roligt att göra sån här reportage i tv, Discovery för Allsvenskan eller något sånt där. Det tror jag inte kommer hända, men det har varit kul. Annars så hoppas jag få skriva fler viktiga människors, och det är alla människor är viktiga, så det är egentligen vem som helst, deras historia. Jag får fortsätta med det. Kanske att det blir lite större, att man tjänar lite mer pengar på det än vad man gör nu. Men att man kan leva på att skriva andras historia. Och att man kanske kan sitta under någon skuggelund i Toskana eller något och göra det. Det hade varit fint. Okej, men två tilläggsfrågor där då. När du kommer till fotboll, du säger så här, alltså är det inte alltså kommentator till fotbollen, utan det är rena reportage om djupdykning, ja, i kanske att Östersund värvar en spelare, gjorde de det rätt, och så går du in i det, ja, läget, eller vilket läge vill du komma in i? Ja, men jag är bra på att möta människor och få dem öppna och prata om andra saker än bara det som de är där för att prata om. Det är därför Studio Allsvenskan går så bra också, tror jag. Men jag funkar i intervjusituationen, gärna programledare. I något sånt, man åker runt och träffar människor i deras miljö och kommer lite innanför. Sådana grejer hade varit kul att göra. Men det är ju jättemånga som konkurrerar. Jag har haft min sväng i de åren, eller i tv, och gjort en del sånt. Så att, det tror jag inte kommer hända, men det hade varit roligt. Men det som jag tror kan hända är att man får fortsätta skriva andra människors livsresor och berättelser. Det är skitkul. Okej, och om då man vill liksom möjlighet, jag kanske har en berättelse för dig, Marcus. Vad kontaktar man dig då? Är det mejl, ja, eller? Får man gärna göra. Tar alla under beaktande. Jag skriver också ett synopsis som jag känner att men det här vill jag gå vidare med och testa. Så brukar det gå till så att jag får skriva ett synopsis. Ta lite betalt för det. Hutlöst lite, vill jag tillägga. Men jag tar några tusen för det. Och sen skriver jag synopsis, 3 kapitel, skickar in till mina kontakter. Och sen så tar vi det därifrån. Och får vi kontraktförslag så får man tillbaka en del av pengarna. Får man inte det så får man inte tillbaka de över 6 000 vad det kostar. Då kan man ju mejla till mig och så kan man, eller på, vad heter det, LinkedIn och Facebook. Jag finns ju överallt i sociala medier, Twitter. Så kan man höra av sig om, men tror du det här skulle vara något? Jag skulle vilja att du gjorde det här eller något sånt där. Så kan man höra av sig. Det är grymt. Men som sagt, sändningen går till slut. Men det sista som vi alltid gör i aktörsbanan är att säga att ordet är fritt. Är det någonting du vill tillägga, Marcus?
Nej, bara stort tack för att jag fick vara med. Och vilken vacker och fin uppstyrd podd du har. Verkar vara ordning och reda på dig. Så att, hade jag haft varit mer så här, entreprenörsbevandrad, hade jag anställt dig med en gång. Ja, det är helt underbart. Men du vet, jag är göteborgare, vet du. Jag är inte från Stockholm. Nej, det är naturligtvis ett plus i sammanhanget. Ja, så är det. Men helt underbart, Marcus. Jag tackar så himla mycket att du har varit med. Och det har varit skittrevligt. Och är det så att ni vill kontakta Marcus, gör det på LinkedIn och Facebook, alla möjliga, om ni har där. Och jätteroligt för er som chattade med oss. Som sagt, vi hade inte riktigt tid att ta upp er idag. Men som sagt, jag heter Johan Mårtsson och ni har lyssnat på Aktörspodden. Ha det så himla bra. Hej, hej!